Aqua. Här kan vi se lite grann hur den är konstruerad på framsidan. Här bakom ligger alltså isolerad front som man kan ta bort för att lättare kunna rengöra vattentuberna. Ett rejält handtag, dubbelglas på insidan. Här har vi brännkammaren. Och så har vi stor asklåda. Här ser man karen från sidan, isolerade sidor. Här ser man hur vattenrören kommer ut från sidan. Här har man givaren för dykröret. Vid 95 grader så öppnar kallvatten. Här på toppen ser vi då alltså hur kyrslingan ligger i den stora tuben. När överhettningsventilen öppnar vid 95 grader så går det kallt vatten in i den där separata rören och kyler kaminen för att det inte ska hända någonting. Här är baksidan på kaminen, isolerad baksida. Här har vi säkerhetsventilen. Där sitter alltså givaren för överhettningsventilen. Här alltså har vi returen. Där nere. Här har vi tilloppet. Här har vi säkerhetsventilens utlopp. Kommer här. Bredvid till vänster om tilloppet. Sen har vi inkommande kallvatten. Och så har vi alltså överhettningsventilen som öppnar vid 95 grader. Extern tillluftsanslutning sitter här. Nu är inte den färdigmonterad, men sitter där bak och kommer ut här. När man ansluter tilluften måste man komma bakifrån, inte upp under plattan. Här uppe har vi dykrör för givare, termostat som styr pump.